naturligtvis hoppas jag på framgång, det måste man göra. Och hur firar du i sådana fall? Ja, vi är på, vi har vår valvaka, umgås med våra partivänner. Blir det någon bollinjer eller något sånt som du öppnar i sådana fall? Nej. Det blir det inte. Bubbelvatten. Härligt. Och en korv kanske? Kanske en korv. Nu får vi se om det finns korv där. Det är möjligt. Men fråga dig också, Ulla. Hur tänker du kring dagen, EU-valsdagen? Att det är en viktig dag och jag hoppas att alla går och röstar och inser att vi måste göra både vår plikt och utnyttja vår rättighet att rösta. Så att jag hoppas att det blir ett bra valdeltagande. Att många förstås röstar på oss, hoppas jag. Och hur firar du ikväll då? Ja, tillsammans med Stefan och jag hoppas att vi verkligen får fira. Det tror jag. Vi slår upp lite bubbelvatten där. Ja, okej, tack.